briefingen idag. Så vi kommer upp. Jag kommer fokusera lite grann på ändringar och försöka vara så tydlig. Det är speciellt svårt där. Det vi ska göra. Ser ni vad jag delar? Ja. Bra, då kör vi igång. Vi ska flyga Operation Salamander version 2. Det är fortfarande första delen i en kampanj som jag och Merman håller, eller snickrar på. Som en lösstående kampanj om kriget mot Daesh och ISIS i norra Syrien. Tänk på att streaming kan förekomma. Regler, musiksregler gäller. Sköter helt enkelt. Snabbt då. Vi ska slå tillbaka. Den globala koalitionen har beslutat att inleda luftkampanj kallad Inherent Resolve mot Daesh och dess allierade i norra Syrien. Kampanjen har som mål att driva ut Daesh förut från Syrien och norra Irak med främst luftstridskrafter. Koalitionen har utlyst en no-fly zone i norra Syrien. Detta har inte fallit väl ut hos syrianska regimen som i sin tur upprättat en no-fly zone för koalitionens luftstridskrafter. Syrien har även upplåtit sin stora bas vid flygbas vid Basal el-Assad till sin allierade Ryssland. Och sedan förra veckan opererar Su-27 och Su-30 från basen. Fientliga handlar mot ryskt flyg måste det ytterst undvikas. Operation Salamander är det första steget med mål att etablera en forward operating base att operera ifrån norra Syrien för koalitionens attackhelikoptrar. Turkiska pansarenheter kommer tillsammans med attackhelikoptrar rycka fram mot den gamla cementfabriken Lafarge i norra Syrien och slå mot de styrkor som Daesh har baserat där. Luftstridskrafter från CVN 71 och Insirli kommer att undröda med Fiat och Strike och CAP. Idag finns det tre mål. Huvudmålet är fabriksområdet. Säkra det. Attackhelikoptrar kommer att flyga över turkiska gränser och attackera här. Likadant kommer markstyrkor gå in och attackera basen. Vi ska även stå ut sekundära mål är en bro här i norra Eufrat och åren på den här sidan då, östra sidan av dammen finns ett ställverk eller en kraftstation som ska stås ut så vi tar bort strömmen från den här delen av Syrien. Alla har sina kanaler förprogrammerade. Info Insirilik aktivbana 05. Det finns en kan gå ner och ladda om här på Salinurfa och där är aktiv bana 22. Cairns seglar i 25 knop och det är ingen vind, vilket betyder att det kan vara en liten sidvind på Cairn på drygt 4 knop. Bra att veta. Det finns en tanker, en rektanker för TV-flygarna. Det är allt. Rule of engagement är att syrisk flyg får anfallas om de befinner sig i vår no-fly zone eller om ni blir anfallna. Ryskt flyg får endast anfalla om ni själv blir anfalla. Ryskt flyg identifieras som Su-27 och Su-30. Sådana har inte Syrien. Jag kommer hoppa över de här. Så här ser operationsområdet ut. Den röda, den blå zonen här. Det är av oss utsedda no-fly-zonen för syrisk flyg. Men Syrien har svarat och sagt att innanför den röda får inte vi operera. Så att det finns en zon här som är över Aleppo. Där syrierna inte vill att vi ska flyga och vi inte vill att syrierna ska flyga. Det kan vara bra att veta. Om syrisk flyg ber sig in i vårt område då kommer ett radiomeddelande så ni får reda på det. Några frågor kring zonerna? Det kommer att synas på kartan va? De här syns på kartan, ja. Ja, okay. Ni ser även er själv på kartan, men det är det enda ni ser på kartan. Så målet idag då, Bor, ni ska slå mot fientliga enheter vid bron här uppe och vid dammen. Ni startar från Sanlilurfa. Gunslinger och Chaos, så att vi bara Gunslinger idag. Ni startar i en farp här och ni ska slå mot Karabish där fabriken finns. Ni ska även belysa markmål till strike flighter med laser om så behövs. Laserkoder har varje flight. Pontiac F-15. Ni ska agera kapp mellan waypoint 2 och 3. Efter att
de som flyger i Devil och Jedi har förklarat att vi kan slå. Det vill säga att Devil har slagit ut ställverket och att Jedi har slagit ut samsystemet runt Waypoint 3. Då kan vi gå in och flyga här. Innan dess ska inget flyg ske här inne. Jedi startar. Isilik går upp. Håller Waypoint 1. När F-18-flighten också når P1-1 och anfaller båda tillsammans. Jedi går in och försöker slå ut samsystemet här primärt. Och sekundärt mål är att ett samsystem står på Talsiman här tror vi, ett SA-6. Kan gå ner och ladda om, sedan patrullera kapoxid om någonting skulle dyka upp. Frågor Jedi? Är det på Sandlur för vi kan gå ner och ladda om? Ja. Ja, bra. Precis. Cowboy, F-16. Er laserkod är 1687. Det finns era plan redan. Notera, ni flyger startar efter Jedi. Ni håller runt Waypoint 1 tills vi har rapporterat att samsystemet är bekämpat. Ni kan gå in och lägga er i ett varv och hitta mål själv. Men om ni tittar mål så kan ni begära hjälp från Chaos och Gunslinger. Så kan de belysa åt er om de ser. Ni kan absolut använda en egen bot. Likadant ni går och laddar om vid Sandiurfa om vi behov. Frågor, Cowboy? Vi körde lite testade då tisdagen efter förra uppdraget och det föll väl ut. Så att jag hoppas på Apaches som belyser idag och vi som släpper. Kul, jättekul. Det är ju så att givetvis så kan det kanske bli så att ni till och med är före Apaches. Sen kanske de har lätt att hitta mål än vad ni har. Så att jag tror att vi kan jobba åt båda hållen idag. Både leta mål själv och att de belyser. Tydligt att ni har samband med Apaches. Devil, F-18-inget, ni startar på CVn. Ni behöver gå till Waypoint 1 för att komma runt hörnet på Syrien. När ni har nått Waypoint 2 rapporterar ni till Jedi och tillsammans anfaller ni. Ett första primära uppgift är att slå upp i Waypoint 4. Det finns ett delverk om en bild på den. Sekundär uppgift är att slå på bron. Nu har jag skrivit sekundär här, eller primär, men andra uppgiften är att slå ut bron här. Sen agerar ni kapp tillsammans med Pontiac mellan 5 och 6. Frågor på det, Devil Flight? Ja, jag har en fråga. Var det fria vapen lastare? Fria vapen idag. Och en annan fråga. Tankern, jag såg inte någon radiofrekvens på den. Jag ska se här. Det är 81 dy på attacken. Jag tror att du har precis 281, du har den på där. Ja, okej, tack. Jag missade det. Den finns också på EasyComs. Allt. En fråga, var någonstans befinner sig tanken? Det är en rec-tanker som är här. Den är bara för recovery-tanker. Så att ni kan också gå ner här och tanka om ni måste. Okay. Vi använder Sangerurfa i Turkiet som omladdning och omtankning. Okay. Det här är ert mål. Waypoint 4 är inte riktigt här, tror jag. Den är här någonstans. Så att ni kan inte släppa rakt. Ni bör se. En av de här fabrikerna måste förstöras. Yes. Valfri vapen. Bor A10 startar Sanliurfa. Ni håller till Waypoint 1 tills Jedi har rapporterat att det är lugnt att gå in för samsystemet. Runt Waypoint 2 och Waypoint 3. Det här är er Waypoint 3. Här finns det fientliga enheter som ni ska slå mot. Likadant vid bron här uppe. Om behov så kan ni kanske bli inropade och behövas och ni ska stödja något markanfall vid Karab. Hishik vid fabriken. Men det är och om vid behov av om Chaos eller Gunslinger ropar. Frågor på det? Nej. Bra. Här får er en bild, förlåt. Chaos Gunslinger,
Det här är annorlunda sen sist då. Ni startar uppe i waypoint 11 den här gången. Fort Dallas. Waypoint 1 är gränsen. När ni passerar waypoint 1, då kommer de här pansarstyrkorna gå in. Men de kommer sedan hålla i en ring runt. När ni tycker att det är lagom, då aktiverar ni dem via radiomenyn. Så att då börjar de sitt anfall. Då måste ni också meddela att markstyrkor går in i området till andra flighter. Ni har massor med waypoints. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 är själva fabriken. Bravo 3. En pansargrupp kommer norrifrån. Eller nordväst. En kommer från nordöst och en kommer lite mer österifrån. Förmodligen kommer det även finnas patrullerande enheter runt fabriken. Frågor, Chaos och Ganslinger. Tillägg är att även en grupp kommer gå in och upprepa en FARP här. FARP-lån som ni kan gå och ladda om vid behov. Inga frågor? Glaskart, bra. Såg att SALT sammanlagt en bra anfallsorder under planering här i kanalen. Ett önskemål är väl att hålla de blå styrkorna så länge som möjligt. Så att när de väl rullar in så blir det svårt att se vem som är vem, hör jag på sig. Men, ja. Det låter som en bra plan. Vi kan hålla dem borta nästan till slutet och släppa lös dem ordentligt. Mm. När vi känner oss säkra. Då rensar de upp eventuellt det som finns kvar. Var det någon annan kommentar kring Apaches uppgifter? Bra. Förväntat motstånd är SA-11, SA-6, ZU-23 både som trucks och kilkas och ZU-57, eventuellt Iglas också. BTR-80, T-55, T-72. I luften så opererar Syrien MIG-plan 21, 23, 29. Ryssland opererar som sagt SU-27 och SU-30 vad vi vet. I fria vapen idag. Vi försöker meddela vad vi gör på vår gemensamma kanal. 243 tror jag idag. Kanal 1 i alla fall. Så försöker jag hålla ihop det lite grann. Ni har mer att ni lämnar området och meddelar vart ni är och så vidare. Så kanske jag kommer med lite information då och då. Men ser det inte som en stridsledning. Det är mer bara att försöka hålla samman vad som händer. Jag kommer ropa ut när det är dags för alla att return to base. Ni vet. Frågor. Förlåt. Sista saken. Notera egna styrkor. Är när turkarna kommer in så kommer de använda Leo på A4. Scout Cobra och M113. Det är de fordon som Turkiet går in med. Så att var noggrann vad ni skjuter på. Benämning i multiplayer är som vanligt. Små bokstäver. Nummer. Namn. Ni tar samma helikopter och tillnummer som är användningsplats. Det är så att jag kommer ta den som heter Jedi 021. Det här är också för att AWACSen då kommer ropa på Jedi 021 och vet att det är mig den ropar på. Frågor, förtydlingar? Bra. Då gör vi som så att om min klocka är 20:45. Ta 6 minuter. 20:51, då kan flight leads komma tillbaka till orderstalen. Jag tänker att du som flyger F-15 kan hoppa in i Jedi med oss till början. Jajamän. Bra. Lycka till, så hörs vi snart. Jedi kan hoppa till Viper istället i och med att vi inte har någon kanal som heter. Ja, precis. Precis. Ja, vad säger du? Jag tror det kommer bli ganska, jag ska inte säga lätt, men det känns som det är ganska straightforward för vår del. Ja, det blir piss och kick då. Ja, det känns som att det så länge vi håller oss i 11 till 15 000 fot så behöver vi inte göra som kilkor. Sen är det ju banan och vi gör straight runs och så vidare så man behöver tänka på det. Men
Ja, vi får nog se tills vi plockar AAA innan vi gör någonting annat. Ja, ja, det är bra. Ja, och ja, jag tänkte fråga om det här med gemensam, vad vi rapporterar, men det är ju gemensam 243. Ja, det kändes ju som att han sa det, sammanhållning på 243 och sen så status är ju Darkstar på 252, så att... Ja. Gött. Nej, men det här kommer bli gött. Det kommer bli svinfint. Ja. Jag tänkte bara ställa frågan till dig. Är du... kör du en skärm eller två skärmar? En skärm. En skärm, okej. Okay. Ja, då hjälpte det inte så mycket. Jag tänkte om vi skulle streama så man hade kunnat se vad den andra ser och flyger också. Med tanke på att vi kommunicerar på SRS-en. Men om du bara kör en skärm så blir det lite svårt för dig, så då... Det låter lite fuskigt. det är mer det här att ifall det är någon sån, så här, man klickar här och här för att göra detta precis i början. Jaha, okay. Ifall det är någonting. Jag kommer att gå igenom, eller jag säger högt vad jag går igenom. Ja, så, ja, men jättebra. Kan vi säga det som en checklista? Absolut. Det ska bli skoj. Jo, det ska jag. Man var med flyga F-16, så det kommer bli en skön omställning till lite lugnare typ av flygning. Ja, det är aldrig någon stress alls. Det är sådana här uppdrag med AT och det är perfekt. Precis. Jag sitter där och funderar lite på hur man ska göra med laddning. Skulle du ta kloster eller skulle jag ta kloster? Jag minns inte riktigt vad du sa. Jag kör två kluster, två stycken 105-or. En tripp GB12 och sen så en tripp M242 eller vad de heter. Så har man lite olika sätt att kunna attackera. Sen så är det upp till dig om du känner att du vill ta en 10 för broarna och så vidare. Men de är ju tunga som fan. Ja, alltså jag tror jag skippar till dem, för att jag tror inte vi ska gå på broarna. Prio är väl mest samsystemen och ja, nej. Jag tar nu också kloster. Det är användbart. Man vet aldrig, står de bra, alltså klop, alltså verkligen sådär ihop någonting, så är det ju så sjukt enkelt. För då släpper man en, slipper man bry sig av 15 stycken olika vändor till dem liksom. Ja, precis. Så är det. Jo då. Nej, är något mer du kommer på eller? Nej, ingenting som är spelrelaterat just nu. Min enda tanke var, med tanke på din dialekt, var sitter du någonstans? Norrland. Norrland? Du är skåning och sitter i Norrland. Nej, jag sitter i Skåne. I Eslöv. Var någonstans? Eslöv, okej. Okay. Jag sitter i Helsingborg. Så att, Jaha, det låter inte så skånsk. Nej, jag har egentligen Ängelholmsdialekt, jag har bott utomlands och i uppe i Stockholm, så att jag har inte sådär superskånsk dialekt faktiskt. Jag har tänkt inte riktigt på alls att det var Skåne ens. Ja, jag och Head One, vi bor typ 10 minuter från varandra och umgås alltså sådär, utanför Nosek också. Det var han som fick in mig på det här spåret. Så att, det är lite roligt att vi är ändå en del skåningar här. Och sen så blir det ju Nosek-meetet nu här snart, det kommer ju skitskoj. Ja, det blir trevligt. Ja. Är det någonting ni funderar på? Är det klart? Det enda som är frågeställningen är ifall vi behöver tänka på slutbro eller inte. Ifall vi behöver... Det är så här, ni kan ju prata med F-18 och får inte de ut bron, då kan ni sluta ut bron, men det kommer finnas annat att göra kring bron. Okay. Men ni kan inte gå in, ni får hålla vetan eller flyga väldigt lågt innan vi har slagit ut. Det är ett SA-11 som är ganska bra. Okej. Alla sådana här rapporteringar, det sker alltså vid 243, va? Ja, rapportera det till mig. Ropa på Condor bara, så tar jag den. Okej. Okay. Bra. Kanon. Ja, jag fick fan tillbaka till AT igen. Mm. Känns det bra? Ja, alltså det grejen är inte sån nostalgikänsla. Det var ju det här, det var det första jag flög på liksom IDSS. Det var ju detta liksom. Så det är nog det jag har flest flygtimmar i rent, alltså sådär. Ja, men F-16 har varit så simpel att lära sig, så att den flugit så mycket bara när vi gjort uppdrag liksom. Ja, jag är lite så besviken på F-16. Det känns lite för enkelt, alltså lite för mycket automatisering och så. Alltså det är kul att flyga snabbt och sådana grejer, men ja, det är inte riktigt min grej. Det är ett modernt flyg och det märker man ju. Och då får man tänka på att det är fortfarande bara 80-talssuiten eller 90-talssuiten som sitter i den. Det är ju inte ens de nya liksom block 72-orna och liknande. Så att, Ja. Nej, men då flyger jag hellre Viggen i så fall. Om det ska vara snabba grejer.
Jag tänkte på att man ska ta och hoppa med där i Viktor Röd någonting och flyga lite så att man får lära sig lite bättre. Nu man kan grunderna, ja. Men man är inte sådär jättehu, alltså hej på det liksom. Ja, det får du gärna göra. Det är riktigt kul. Jag har aldrig att lära sig fler flygplan heller. Vad sa du? Nej, det ska du inte lära sig fler flygplan heller. Nej, nej. Det är, man lär sig så länge man lever. Utan tvekan. Skulle ni ha någon avrapportering på Jordesal nu? Eller ni... Jag kollar, men det är ingen alls i Jordesal. Jag hoppar en upp där. Nej, jag får hoppa upp där antagligen. Så jag finns här så länge. Ja, okej. Tjing. Ja, va? Hallå. Är det lugnt här? Det är nog lugnt. Vi har en gameplan, jag och McKinnon. Kan hon läget? Understödda lite med cap, men vi ska... Ja, vi gjorde så här där nere att vi kommer ha Tobias kommer få hjälp av eller så här, Stiggo kommer få hjälp av Breadmaker som flyger F-16 cap. För det blir en F-16 en F-15 som cap, så ni vet. Till en början. Sen kan ni, får ni liksom växla med dem om de behöver gå ner och ladda om till exempel. Eller för vi tar bara med oss totalt 4 AMRAMs i början. Men sen lastar vi om. Ja, precis. Ni kan gå ner och lasta om på Salin Urfa. Mm. Det ska inte vara något problem. Annars är det några frågor här? Förtydliganden? Vi tänkte så här. Vilka flights är det som ska hänga vid Waypoint 1 sen? Tills vi får klartecken. Det är bara ni. Det är bara vi, okej. Okay. Ja, jag tror inte att A10 har en egen Waypoint 1 som ligger lite närmare och de kommer förmodligen flyga på lägre ner. Ja, men det är bra. Jag tänkte bara så att vi håller på olika höjder där, men då är det bara vi, så det är ingen fara. Det är bara ni. Utan vi kommer ju hänga där, eller så här, Jedi hänger ju där tills F-18 kommer dit och då går vi in och då hänger ni kvar. Så vi kommer hänga på 25. Där. Vi ligger på 25. Ja, vi ligger på 20 000 där. Ja, men det är bra. Det är bra. Mm. Perfekt. Då kommer jag sparka igång servern alldeles strax. Så att när ni är igång, då kan vi gå in och köra. Ni kan börja prova. Yeah. Kanon. Lycka till, hörni. Okej. Tack. Samma. Gör vi. Samma. Hej då. Ja. Yes. Då kommer sommar igång slott. Gött. Jag får hoppas. Ja. Jag kommer ihåg det var någon kväll och så hon verkligen inte ville lira ordentligt liksom. Ja, det var någon gång också som jag inte kunde connecta alls. Eller hur var det nu? Nej, jag kom in på servern och sen så blev jag utsparkad på något sätt. Okay. Och sen kunde jag inte logga in igen. den är ganska sur. Ja. Kvällen förstörd. Eller förstår. Tycker det är sjukt kul att vi gör såna här, alltså har såna här stående flygningar på söndagar liksom. Ja. Ja, det är riktigt kul. Fast det har blivit lite mindre och mindre folk. Ja, men det är ju nästan 20 ikväll så att. Ja, det är imponerande. Alltså, det har inte varit så mycket på länge nu, tycker jag. Och detsamma med tisdagsflygningar. Ja, det är också mindre. Ja, det har så dalat ner. Men jag såg att det var någon som skrev på Facebook nu att de skulle göra något speciellt nu på tisdag. Okej. Okay. Kanske lockar fler då. Nu ser han ut till att vara uppe. Jag är faktiskt in i game och håller på att sätta mig i flyget. Oj. Jag känner mig efter. Ja, det kan hända att jag fick upp servern direkt när det kom upp. Så att det kan vara därför som jag kom in så snart som jag gjorde. Ja.
Yes, vi fick hot start i vart fall, så att... Ja, okej. Okay. Panos, glömde ändra namn. Alltid någonting. Ja. Bacon 5-1. Bacon 5-1. Bacon hade varit bara en bra kallare. Alltså. Ja, den borde ju kallas det istället. Så ja. Jo, är det kväll? Ja, det är ju tidig morgon. Klockan är... enligt min klocka så är det 02.02, men det verkar lite konstigt att vi skulle lyfta vid 05, så att... Jag ska säga 02, ja det stämmer inte. Eller gör det? Jag ska kolla kartor. 05.02, ja. Okej. Okay. Ja, då får jag ta och skynda mig. Vi skulle lyfta 05.05, va? 05.15. 15. Det ska vi säga, radio är... Saljoffa 262. Och 42. Ska vi se här... År 4-2. Sätter du den på den övre eller undre? Det är de två undre. Den i mitten, 2-6-2. Och den under, 4-2. Yes. 2-6-2, den ligger på... Ja, de är inte inlagda i vår. Så att, går det igenom alla kanalerna så är de fortfarande kvar på 2-5-1. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, jag har inte kollat presets, men... Ja. Jag sätter mig in på 243, för det är ju du som kommer köra med etiketten av kommunikationen utåt. Ja, precis. Det är bra tänkt. Så får du mecka med det mestadels, sitter jag här i lugn och ro. Ah, jobbigt. Eller hur? datalänk. Datalänk ska på. 01 och 05. 05 på grupp i. Och 02 på dig. Då gick man in... Net... 02. Own ID 02, group ID så 05, va? 05, ja. 05. Group ID done. Och spy on. Går vi tillbaka. Hur sätter jag på den? Dessa får man spy off. Du gör den soj. Och sen trycker du TMS. Håller TMS eller left. EMS left. Spef on. Ja, så blir det grön. Gött. Då kan vi ta och välja vapen. Yes, jag är färdig med vapen. Det var snabbt. Och söker. Då ska jag bara testa här nu så att jag har... Jag tar 100% soppa, men ja, du gör som du vill. Ja, min blir lite för tyngd med tanke på att köra så här. Ja. Jag tror nog att jag tar och taxar hela till änden. Ja. På 22. Upp till norr där. Hörde du mig på SRS-en eller? Nej. Okej, vi testar igen. Kan jag säga någonting igen? Yes. Rearming complete. Eller snackar du på 243 nu eller? Ja, 243. Där är jag inte jag. Jag är på 262.
på tornet. Men om du säger någonting på 42. Vi testar 42. Radio check. Ja, det hörs då. Klart. Därför att jag fick in ingen tillbakemelding på 243 när jag bara frågade det där. Men jag hör dem i varje fall, så att så länge jag snackar med dig, det är väl det som är huvudsaken egentligen. Ja. Ja, skiter de andra. Lite så. Var är man sänker floodlights? Det ska vara på högersidan, eller hur? Ja. Där. Jag hatar den. Jag fattar inte varför floodlights är på den. Jag tycker det blir alldeles fyrst i cockpit. Lite för mycket när det är så här i dagsljus. Ja. Ja. Vi kan köra med de här ljusen tills vi går mot weapon 2. Yes. Head display. Ska ladda in vapen och så. Yes. Vad var det du sa? Den hade jag glömt att göra. Alltid någonting jag glömmer. Ja, just det. Laserkrova. Yes, det var vad du sa. Ska vi säga det. DSMS. Inventory. Missil och inventory stat. 151. Nej. Ska jag köra? Nej, 1551. Precis. Fast, ja, 1552. Nej, ja. Exakt. Latch on, tack. Load symbols. Ja, det var bomb på den där, ja. Ja, just det. CB97, ja, det går bra med dem också. Där var laserkod på 105, va? Nej. GPS. Ah, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja, vi slår på allting. På waypoint 1. Men var ändrar min laserkort min på AGM:en? På då? Och alltså på Mavericksen. Det var ju inte, det är inte laserkort på dem, vad dum jag är. Jag var så att här, vad fan är det då någonstans? Det är bara på GV12:orna och de andra som var ändrade på, ja. Vi kan slå på laserkoderna på taget på den sen på waypoint 1. Okay. Den är inte igång nu. Vi måste ha den igång för att kunna ändra den. Men jag ska försöka påminna oss. Yes. Vad är mer än så? Laserkod, datalänk, namn, vapen, bränsle, radio. Check på allt. Så, och sen så var det dom också. Okej, sen ska jag inte vara igång. När man står på rampen. Nej. Gud, alla mina laserkoder är uppdaterade. Fint. Jag tror att jag är klar. Ja, det är bra. Jammer on. Tog du ECM? Nej, jag gjorde aldrig det faktiskt. Jag tog dubbla AIM-9 just in case. Ja, det är bra. Ja, jag är lite traditionell av mig, så jag tar sig. Får lite motvikt. Take of dream set. Rost flaps check. Airbrakes. Hydrauliken ser bra ut. Jupp, yep, gå klar. Då väntar vi
Nej, vi kan ta och starta nu. Var är de på... Ja, där är ingen på 262. Jag trodde vi hade en sån här. En ATC. En ATC, ja. Vi ska hela vägen ner till banan. Det var banan 22 aktiv, eller hur? Ja. Ja, jag kör. Jag får nu köra hela vägen, så... Yes. Du... Ja. Jag följer efter dig bara när du taxar ut. Ja, ja. Jag väntar lite, jag ska bara testa en grej här. Nej. Ja, det är ju inget jag måste säga där. Nej. Tornet är på 5, 2 stycken A10, börjar taxa. Jag ska taxa till bana 22. Jag tror att jag får svara. Nej, ja, det är ingen då, så jag tar och börjar taxa. Gud. Ska vi se om jag hittar också. Den detaljen. Där är en gul linje. Taxljus. Yep. Den vin man har när man ligger bakom en A10, det är fan brutal den kärran alltså. Eller ska man starta här istället? Jag tror jag behöver hela linjen faktiskt med tanke på hur tung jag är. Ja, då gör vi det. Du såg inga andra plan här va? Nej. Ja, det är bra. Jag blev lite osäker här. Nej, de får komma in på rätt kanal i så fall. Och klaga. Ja, lite så. Kan inte tänka på allting. Precis. Och sen så den eviga frågan. Är du en white hot guy eller en black hot? Va? Alltså på din flir. På min vadå? Alltså din TGP. Så att när du kör, när du kör den på IA, kör du white hot eller black hot på den? Jag tror det är tvärtom. Som jag brukar köra på den. Eller som är vanligast. Black hot på dagen och white hot på natten. Än så. Okay. Nej, det vet jag inte. Jag tycker den är olika beroende på när man flyger, så att jag brukar tweaka lite med gain och hela biten för att få... Ja, dessa senaste patcharna har varit lite problem med det. Det har varit sådana här intresserade det nya flersystemet. Då blev det inverterat och jaha. Då var man tvungen att greja och hålla på. Så att det blev något, så att man kunde säga någonting alls. Alltså. Ja. Men ja... Jag vet inte om de har ändrat någonting på det senast. Bra fråga. Ja. Vi får se när vi börjar närma oss
Oj, klockan är 05:16. Ja, då tar vi och... ja. Utsån. Ja. Och det är bara till att stå där rullandes. Taget. Jag ligger bakom dig på höger sida där nu. Ja, jag ser det. Ska ta och låsa dig av. Så. Snyggt. Då startar jag. Yes. Ja, just det. Ja, då är vi på disco. Ja, det är vilket du vill. Ja, det flyttar mig helt och hållet. Alltså. Ja. Vi kan ju börja här nu och sen när vi kommer in och känner att vi vill så kan vi bara byta. Två rullar. Ja, det låter bra. Ska se om man får upp det här skrutet också. Ja. 130. Notera. Jävlar vad tung hon är alltså. En 10. En 20. En 30. Två roterar. Okej, två roterar inte. Nu så! 150 krävs för att jag skulle komma ut. Oj. Gear up. Vilka flaps har du? En standard take of flaps. Sandlur för trafik. Så det är 15 grader så att jag tar upp dem nu. 2-0 miles nordöst om Sandlur för av till landet. Då tar jag och går över till 2, 4, 3. På 5, anmälan. Hör du mig? Jag hör dig fint. Ja, okej. Då sticker vi upp till 10 000 fot. Yes. 5 graders ökning. Ja. Taget. Ligger in klockan 6. Fint av mig. Ja, just det. Det var en sak jag glömde att berätta. När man flyger information, eller A10, så kan man gå efter fuel flow. För att bestämma hastighet. Ja, precis som du kan göra på F16. Jaha, gör man också det där? Okej. Okay. Ja. Eller jag har gjort det och de danska piloterna snackat med har också gjort det. Så att, ja. Flight level airborne. Ja, då är det säkert en universell grej. Ja. Ja. Så nu ligger jag på... Kan det stämma att den ligger på 50 ungefär just nu? 50? Jo, förlåt. 22. 22, okej, okay, du går ner så mycket. Då står jag här också. 22. Ja. Pontiac Flight rapporterar in på 243. Ja, jag håller ungefär typ, ja, 100% utan EBK, kan vi säga. Targets. Men det börjar bli lite... Ja, jag får nu plana ut lite. Ja, jag går för långt. Eller för sent. 10 minuter har vi. Yes. Då kan vi ta och sätta igång lite grejer. Ja, du hade ingen SUV. Fjolplå 20 så tar jag på. 20 taget. Ja, ni. Kanske behöver lite mer med tanke på att jag sitter på GB12 också. Ja. Men då har jag i alla fall ett riktmärke som uppskattas.
612. Det är verkligen inte det snabbaste flyget alltså. Oda. Ja just det, det var en annan sak också som jag glömde. Kul för Erik. Ja, det har jag aldrig fipplat med i ATN. Ja, just på den här kartan är det lite si och så. I och med att man kan inte nollställa. Vi är okay. På för hög höjd. Vi är på för hög höjd. Ja, nej, det var inte alls. 7000. Ja, då ställer man. Ja, jag testade på en server innan. Det blev lite fel här. Men det verkar helt okej. När vi roterar på Waypoint 1 så sätter jag på ungefär Fuel Flow 16. Right. Ja, lite över 200 typ, så att säga. Yes. Jag håller avstånd till dig, men försöker att flyga lite tight formation. Ja. Ska försöka att svänga för hårt. Nej, jag flyger mycket med autopilot alltså. Jag flyger nästan alltid tvåa eller trea, så att det blir mest manuell flygning för min del. Ja. Jedi Flight, 5 minuter från Waypoint 1. Oh, de är långt efter. Ja, vi är ju där om 4 minuter, så att... Ja, ja det blir mycket... många runder. Jobbigt. Det är lite så. Men det är bara att vi tar mycket bränsle. Yes. Jag körde så jag låg över maxlimit, men jag ligger på en total ligger på 9400 pounds just nu. Vad sa du igen? Totalt ligger jag på 9350 pounds just nu. Okej, okay. Ja, det låter bra. 10300. Condor ja. Till Gunslinger, status. Jag tänkte borde kunna lägga mig fint hos dig så vi kan få några snygga screenshots här. Condor till Chaos, status. Ja, nu kommer man på flera grejer som man glömmer. Ja, det är lite så hela tiden. Det är någonting ja. Hela tiden. Glöm att ställa in HSI-en. Curse och vind och sådana grejer. Du, alltså, hur funkar det hela tiden? Det har jag aldrig gjort det nämligen. Så att, det har varit väldigt mycket så här till plug and play för min del. Behöver man ställa in HSI-en? Nej. Det är bara så hjälp med. Det är backup. Ja, okej. Okay. Condor Chaos 6. Condor K6 status på er. Från Chaos, vi passerar precis Waypoint 1 gränsen. Vi uppfattat passerar gränsen Waypoint 1. Lycka till. Ta sekunder lite. Condor till Cowboy. Jag tar och sätter dem på 16 fjolplanen. Just. Jag ligger halvtajt din klockan 5. Ja, det ser bra ut. Condor till Cowboy Flight. Du kan lägga dig i trail om en minut, så att säga. Just. Så påbörjar vi en orbit med klockan, så att säga. Det är det högre taget.
där och sen flyttar. Yes. Så sicken snygg kära ni är, alltså. Den är så ful egentligen, men den är ju så sjukt snygg ändå, alltså. Ja, det är helt underbar. Ja, då kan vi ta trailern. Trailern. Gå slå. Så tar jag och påbörjar högervarv. Nu. Två följer. 30 graders bankning. 30 graders bankning. Bord 5 har anlänt i waypoint 1 och påbörjar väntar. Kondor till bord 5, uppfattat. Håll vid väntar. Ja, då kan vi ta och slå på allt master arm och alla vapen och så. Tagit yes. På allt utom laser. Condor från Chaos 1. Vi är i strid, passerar gränsen, blir beskjutna från fabriken av okänt samsystem. Har tappat gunslinger. Uppfattat, blir beskjutet av samsystem, håller extremt lågt. Vi har inte behöver kämpa samsystemen kring fabriken. Det är uppfattat. Jedi till Condor. Är vi framme vid styrpunkt 1. Håller vänster stack vid 19 000 fot. Condor, Jedi 1 uppfattat. Vänster stack, waypoint 1. Inväntar Devil Flag. Ska vi köra lite stigande högervarv så vi kan ta lite höjd samtidigt? Ja. Det är väl lättat. Hur långt tar ni till waypoint 2? 10 000. Vi har 97 mil till waypoint 2. Kommer precis upp på waypoint 1 här. CV105 är aligned. Alla låtskådor är problemen. Det lät bra. Devil har 97 miles till waypoint 2. Det är bra att du påminner mig. Det är det som är för att flyga hot, för att man är inte själv med allting, utan man är liksom två par, så att är det någonting som bara säger tid liksom. Ja. Uppfattat, hur långt har ni feet day till waypoint 2? Vi har 91 miles till waypoint 2. Vilken i tid? Hur lång tid har ni när ni kommer dit med befintlig fart? 11,5 minut. Uppfattat, 11,5 minut. Baserar du på din RWR? Just nu har jag F-15 E3 samt gissa att det är några search radars på klockan 8 typ. Ja, stämmer bra. Jedi påbörjar anfall mot point 2 SL. Man är ändå kul att flyga med någon som dig som faktiskt har koll på kärran, så att det inte blir sån här standard. Det vet jag inte. Det har jag inte koll på och så vidare, utan att där är lite som man vet. Man är inte så säker på det. Det kan komma upp grejer som man inte kan någonting. Alltså de har ändå fått till moln och soluppgången och allting på ett jävligt snyggt sätt här. Ja, det är grymt bra. Fortfarande när man flyger i solen, mot solen. Exakt, C0. Ja.
Så ja, här då påbörjar jag autopilot igen. Yes. 10 000 här. Då har alla system påbörjat. Allting klart. Utom Lars. Ja, precis. Den används ju bara när man väl släpper någonting, så att... Ja, alla det där är... Det kan brännas ut. Jaha, ja, ja. Efter 20 minuter ungefär. Åh, oh, fan. Så det är därför man bara använder när man ska använda. Hälsa om man ska skjuta iväg. Jag tar och kollar mot Waypoint 2. Kondo från Pontiac fram med Waypoint 1. Kör hold in. Kondor, Pontiac 1, hold. Är Jedi går in för att anfalla nu. Ja, uppfattat. Kondor från det. Kondor. Vi har släppt varsin slammer mot ställverket 30 miles innan den slår ner. Så jag lysande, kör. Vi inleder anfall mot fabriken SA-11. Gå vidare mot bron. Och där är två stycken på en halvö. Vi vill konfirmera att vi får träff på ställverket. Vi kommer kolla final guidance på slammer. Sen går vi vidare mot Waypoint 3. Yes. Det är fullständigt okej, uppfattat. Tack för det, Devon. Frågan är om den konvojen stannar eller något. Vi går in och skjuter första konvojen för att stanna den. Taget. Det ligger under vid, vad sa du, Waypoint 2 sa du? Waypoint 2, ja. Ja, vi stannar konvojen först och sen tar vi resten. 4 stycken. Taget. Så jag skjuter på en eller två stycken först. Först i konvojen. Och så får du skjuta på vilken du vill. Taget. Jag ska hitta målet också bara. Ja. Ta sakta in lite grann här. Yes. Jag försöker sikta på runt 200 knop när jag kör i orbit. Ja. Gissar att du kör Maverick nu då, eller? Ja, det gör jag. När du skjuter Maverick, tar du alltså låser med podden så gör en handoff till Mavericken, eller? Ja, precis. Yes. Där är en SR6 längre ner i söder, ja. Ja, den verkar vara aktiv också. Ja. Får hoppas att de träffar rätt. Ja. Kan du slua din TGP mot en waypoint? Ja. Alltså autosluing, så att alltså man typ och trycker China hat long forward och liknande. Ja, precis. Det gör man, är det man gör bara? Början för att komma till målet. Waypoint 2. Frågan är alltså, det här, den här konvojen, om den går, om vi kommer missa den. I så fall blir det bara 2 eller 4 mål till oss. Okej. Kondor från Devil. Kondor.
Good effect on target. Ställverket är förstört. Utmärkt jobbat. Utmärkt jobbat. Ställverket är förstört. Så att om du tänker dig där bron är, var ser du konvojen då? Om du utgår från bron. Precis i foten av bron. Och sen till, till vänster. När du följer vägen. Så ser du konvojen. En massa lastbilar. Letar. På vår sida då. Ja, på vår sida. Det ser ut som att de har stannat nu. Yes. Så det är bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 stycken i kommunen. Det ser ut som att det är kört tillbaka kanske. Det är vissa som kör tillbaka. Eller kör kanske fram och tillbaka. Det är så kan det vara. Vad är det som står på udden precis vid konvojen? Eller vid bron? Nej, det vet jag inte riktigt. Det var väl en stridsvagn och kanske en... SA-11 ton just nu. Ja. Ja, okej. Okay. Vi har F16 och en 15. Du ska ligga som cap strike och seed. Eller du menar på RVR-en? Ja. Ja, då skulle det, men då skulle ta ut SAP-system först. Well. Ja, det är någon, det, jag tror det är en F, jag tror det är F16-flighten som agerar seed. Okej, okay. Ja. Vad är en F15 med oss? Ja, F15 som flyger cap. Okej. Ja, då är det bort i väntan. Japp, yep. Intet är som väntans tider som Strindberg så fint sa om våren. Oj. Ja, oerhört djupt det blev. Ja. vi kan ta och stänga av ljusen. Som inte glömmer det så. Klart. God dag. Dina är av. Dina är också av. Jedi 2-2, minor. Jedi 2-1, minor. Slänger hon väg i Hamsus. Ja. Jedi. Jag tweakar min brightness lite här nu. Så, nu jävlar, nu ser jag den bra. Jag letar fortfarande dock efter... Ja, den står där! Den kör över bron just nu. Jag var ute och letade ut i bushen helt och hållet, liksom. Oj. Exakt. SA-29, eller 29 låser. Ja.
två stycken S och 11 också. Och en 6. Yes. Och en SD. Varför du vägen där? Jedi 2-2 Magnum. Kanske bara att de blir låset på, så ser ju de det tydligare så att... Så att det är 100 pounds kvar. Börjar kännas lättare eller? Lite faktiskt, den är inte lika... Jag får trimma den en del för att den ska ligga lite mer stabilt i luften, men... Man vet ju att så fort man släpper någonting så måste man börja trimma om allting igen ändå, så att... Ja. Märks att sommaren är på gång. Det blir väldigt varmt här uppe i arbetsrummet. Gott på mitt. Ja, lite så. Får köpa en fläkt. Ja, jag sitter framför ett fönster som har kallt upp nu, men där är svärmar med myggor ute på fönstret just nu för någon Condor anledning. Så att... ja, Condor. Good effect on target. Bron är förstörd på waypoint 3. Ah, utmärkt. Jedi flight till Condor. Condor. En SA-11 utslagen på fabriksområdet. En SA-11 troligen kvar. SA-6 troligen kvar. Empty går till waypoint 3 för att ladda om. Var Edward Brightness på sin head-up-dis eller på hjälm-mounten? En SA-11, en SA-11 kvar över området. Jedi Flight behöver gå ner och ladda om för att bekämpa kvarvarande SA-11. Håll vid waypoint 1 eller gå ner och ladda om till SID, någon utav er, och hjälp Jedi. Cowboy, copy. Vi återkommer med detta. Ja, då får vi vänta länge. K6 tar kontakt med luftsystem, luftvärnssystem nordost om fabriken. Nordost, ja okej. Ja. Var är brightness adjustment för helmet? Förtydligande i ett krusbrott. Eller var det TMS? Jaha! Nej, TMS är det väl. Ja, yes. Cowboy flight till Jedi. Vi skickar en ett cowboy flygplan till basen där de till har för att supporta. Cowboy Condor uppfattat. Jag ska bara ta hälla ut lite kalla kaffe och ta ut. Hej alltså. Jedi lämnar frekvens till kanal 5. Så, tillbaks. Välkommen. Tackar.
Ja, just det. Nu kommer på en grej. Mm. Lossarkod i taget på. Fixad. Finemang. Det var jag som är efter. Jag gjorde alltid det stod på marken. Kondor från Devon. Ah, okej. Kondor? Eller inte allt, men mycket av det. Vi skulle behöva navigation till San Lirfa. Vi har inte någon waypoint dit. Ni har San Lirfa på takten 22X. 22X. Tack för det, Devil. Har du waypoints i Apache? Ja, det är något sådant här konstigt med det, om inte jag minns fel. Ja. Intressant. Chaos lossarkoder är inte valid för oss i AT. Det skulle jag tänkt på. Nej, vad synd. Jag ska ta och skriva ner det så kommer jag ihåg nästa gång. Jag är lite ur formationen, du ofta sitter och leker med TGP'n i airtime-mode för att se om jag kunde låsa dig på ett bra sätt, men ja, jag vill var, inte. Det är väl här till Condor. Låsa mig? Condor. Det är alltså TGP'n. Vi går till Sandljursa. Så att den skulle kunna köra en air-to-air, alltså target track med det, så att den bara följer och någonting du hittar. Men det vill inte lira. Jag vill inte anse dig som ett värdligt mål, liksom. Ja, det är bra. Men du slavar den väl från när du kör med Sidewinder och sökmålet igen? Ja, du kan göra det. Ja, du kan automatiskt få den och hoppa in där, men du håller ju bara in en nose steering button så du gör det i air turn mode. Och när, då ska du kunna få den att låsa den direkt med podden också, ifall du har den i air turn mode. Aha, okej. Okay. Men jag är inte sugen på att gå ut i air turn mode och låsa dig ifall det skulle vara någon dum jävla grej att man åker avlossa den för någon onödig anledning. Ja, men ingen fara. Jag får experimentera lite. Det är så man, när man har sån här tid, då har man ju möjlighet att pilla lite och se vad man kan göra. Jo, det är sant. Bränns Mavericans sökhuvud ut? Alltså att man ska stänga av den, eller? Vad menar du? Alltså för att i verkligheten så kan du ju bara ha en Maverick live i typ, vad är det, 5 minuter och liknande innan du måste stänga av den. Men här i så, nu är ju alltså EO'n igång redan liksom, så att det var mer ifall jag har inte flygt med Mavericks på, alltså suttit länge med Mavericks på flyget, det var därför jag undrade. Ja, det är väl mest bränslet att det tar slut med. Nej, nej, jag menar att om du satt igång din Maverick nu så att du har sökhuvudet igång på den. Jaha, nej, det kan ha igång. Det okay. Bränns inte ut, det tror jag inte. Okej, okay. Det bara gör det verkligen, det är därför jag var nyfiken. Jaha. Ja, det är väl bara laser och tagetpunkter som kan brännas ut. Okej. 20 minuter. Eller tagetpunkter vet jag inte hur länge det är, men det kan brännas ut. Så det kan det i verkligheten? Det är verkligen, det kan det. Okej. Okay. Den har bara kylning till en viss tid nämligen. Jaha, okej. Okay. Ja, så kan det vara. Jo, så kan det vara. Om du kollar på hur landing pod ser ut så har den ju en, alltså den cirkulerar ju sin kylvätska där inne och då har ju en, ett luftintag på sidan för kyla av det. Ja, ja. Men det har inte Mavericken. Det är ungefär samma som med Viggen. När man sätter igång allting på när man står och startar typ. Mm.
inte på rampen. För då kan allting brännas ut. Mhm. Fattar att det är typ mycket kyl helt enkelt. Ja, ja precis. Det var mycket så för tiden. Hur det är idag, det vet jag inte riktigt. Ja, nej. Jag jobbar inom försvarsindustrin så man får lite insikt i vissa saker. Det är gratis liksom. Ja. Vilket är ganska kul. Ja, det är fräckt. Jag har varit på lite mässor här och var och tittat på sakerna verkligen. Kondor från Pontiac 22. Kondor. Vi har lite teknikstrul och råkade tappa lite bränsletankar. Så vi funderar på om en av oss kan gå hem för att tanka. Det verkar vara lugnt i luften just nu. Stäm av med Cowboy Flight att de är medvetna att ni lämnar. Sen kan en gång jag tanka. Jag tänkte på en annan sak. Cowboy Flight från Condor 22. Vi gör som så här att... Cowboy Flight från Pontiac 22. Cowboy Flight, välkom. Jag tar den först. Hur har ni det med behov av jaktskydd? En av oss skulle behöva gå hem för att tanka. Är det lugnt? Det är hur lugnt som helst. Vi tar hand om Cowboy Flight så länge. Har du uppfattat att då går en av Pontiac hem, Pontiac 21, stanna kvar därför. Jo, jag slår ut en eller två stycken på första. Och så tar du en eller två på den sista. Okej. Okay. Så stänger vi in dem. Så kan vi dra oss. Target. Target. Det blir ändå bra så. Och sen går vi mot Waypoint 1 då. Ja, inte hela vägen utan bara slå den. Ja. Och laddar om. Och siktar om. Och jag så tills allt hela. Precis. Då tar du främre delen av konvojen, jag tar bakre delen av konvojen. Ja, precis. Taget. Det är bort att slänga allting. Du ser bara SD på radarn, du va? Nej, jag har E3-an, jag har en M2, vad det är, en F16 också. Ja. Men det är bara friendlies. Ja, jag tänkte på där SD:n är, där jag skulle okay. vara en 11 och en 6 också. Det är bara en search radar aktiv just nu, ja. Ja. Eller vad SD:n är det. Jag får min search radar, jag vågar inte svara. Vi flyger i och inte mot. Jag är inte riktigt säker hur den radarn fungerar. Det är en cool, men om det är framför eller... Ja, jag vet inte. Vilken tänkte du på? Ja, just med radar RWR. Ja, RWR, du har multipla sensorer på flyget. Så den fungerar, ska jag säga rätt, den fungerar horisontellt baserat på hur flygplanet är orienterat. Ja. Och sen så är det då 360 grader som de har overlap på och så vidare. Okej. Jedi 22 till Kao. Till Bowtie. Ja, bara kom. Bowtie, hänger du med oss här i Jedi nu och agerar tid? Detta börjar bli lite tråkigt, tycker jag. Lite händelselöst, ja. Var är konvojen just nu, ser du det? I vattnet. I vattnet. På andra sidan. Typ höger sida. Cowboy Flight talar för rote. Han har precis ramat och ska lyfta mot Waypoint 2. Jag ser tre stycken, eller fyra stycken som står i vattnet. Vi har kontakt med båda här. Fortsätter. Det är någon som kör i vattnet. Ja. De har gått ner nu och står under bron där. Det är en som juckar mot bron också. Ja. Ja, det var intressant. Ja.
och undrar vad man ska skita i då. Känns lite så, va? Vilket då? Alltså att inte göra någonting, med tanke på att de är ju all over the place just nu. Ja. Med Connor till Bowtie. Jag står ju några en bit upp. Det är lastbilar och sånt som står fast på marken fortfarande, men de rör sig inte. Nej, precis. Jag undrar om vi ska slå på dem först i så fall. De som står. Så vi slipper och ändra mål hela tiden. Japp. Jag skulle säga som så här att du går på de två första på vår sida. Du vet vilka jag menar, va? Vi ska se när jag får tillbaka. Jag kan ju se sätta min speed på dem. Så ser du. Om ett halvår. Om ett halvår. Condor till Devil Flight. Devil. Glöm inte att ropa på 262 när ni flyger från Sverige nu. Okej, vi hade fel kanal där. Jag anropade på kanal 5. Inga problem. Vi gör som så här egentligen att du går på dem som du tittar på nu. Jag tror du tittar på dem där vi där som konvojen är, fast de andra som står stilla. Just nu har jag bara på waypoint 2. Jag har inte den på något mål just nu. Okej. Jag satte min speed där. Det är 4 stycken trucks och en. Det är nog, jag tror det är 2 trucks och en civil och kanske något annat. De står vid träden. Bara träd där borta. Eller du på vår sida och deras sida först innan vi... På deras sida, på andra sidan sundet. Yes. Sundet. där som konvojen är. Fast sidan om konvojen. Där är 4 stycken trucks. 2 stycken militär. Yes. Precis vid vägen. Ja. Går du på dem? Laget. Så går jag på... 2 stycken som står på en halvö på andra sidan. Condor Cowboy 3-4 lyfter Sandrofa för att hjälpa Jedi nu. Och sen gör vi samma som vi sa innan. Condor Cowboy 3-4 inled anfall. Cowboy behöver röra sig just nu, så du vet. 2 sid SA-11. Då... SA-11 waypoint 2 Cowboy 3-4. Bakom dig kommer Jedi Flight även när jag sammanfattar. Det är några lastbilar varför som rör sig. Ja, okej. Okay. Rapportera 243, kan få ett chef igen. Ja, det ser lite äckligt ut. Vi gör ju det än så länge. Ja. Där är en, där 216 där jag. En, tre. Och E3. Det kanske är så att jag... Att de har sagt att vi får köra, men jag har inte hört det. Jag har inte hört någonting. Nej. Och de väntar ju på att de skulle plocka på mer sidor och så. Så att vi har inte fått något direkt klartecken att köra ut än så länge. Ja, det som jag hörde var att de tog bara ut en SA-11. Och var tvungna att gå hem och ladda om. Men du kan ju be om picture från Condor för Boreflight. Ja, det var ju det. Picture. Det är bara för att se en överblick på hur ser det ut just nu. Är det någonting vi behöver oroa oss för och så vidare? Ja, jag tänker bara på vad jag ska säga.
Jag hade nog bara sagt alltså robot på kondor och sen så att Bohr efterfrågar picture och status. Du, normalt sett när du ropar på en EWAC så säger du till exempel dope, alltså bogey dope, då ber de ett mål. Ber du pictures, där ger de en hel överbild. Så de säger till exempel att i vårt fall nu så kommer det vara att där är inga fientliga flyg, SR-system kommer fortfarande ut eller inte. Och sen så är det då en go-no-go. Jo. Kondor, och fem önskar en uppdatering på picture. Kondor, Bohr, upprepa. Önskar status. Så ut. Status. Jedi har bekämpat ett SA-11. Bedömt ett SA-11 till system kvar vid fabriken. Tre stycken plan anfaller nämnda SA-11 nu. Meddelar framgångsstrax. Tackar. Bohr 5. Ja, då vet vi det. Yes. Cowboy 3-4, Magnum gånger 4, SL-system, Waypoint 2. Så. Nu börjar det rassla till lite. Precis. Ja, klockan är redan 10, vi har inte gjort någonting ännu. Att riskera riksrätt med ordervägar. Nej. Det är, så det är just nu. Hänger kvar. Lite så är det. £8,000 fjol. Jag har 1000 under dig, så det är väl ganska i linje med hur vi började det hela. Ja. De var ju nära typ helt borta därifrån nu. De bara står överallt i vattnet just nu. Ser ingenting på vår sida. Jo, det ska vara två stycken. En liten halvö, alltså... En liten den. Ja. De måste jag tagit. Eller menar på vägen då, eller? På vägen, ja. Jaha, okej. Okay. Ja. De står lite knepigt. De står för tätt. De jag ska skjuta på. För det blev 200. Ja, vi får se. Condor till Cowboy 3-4. Bowtie, status på din harms. Longjoy, Cowboy 3-4. Det låter inte bra. Nej, de verkar ha lite problem då. Repetera Cowboy 3-4. Ingen träff, Cowboy 3-4. Nej. Uppfattat. Jedi 2-1 Magnum. Jedi 2-2 Magnum.
Jedi till Condor, andra SA-11 på fabriksområdet bekämpande. Absolut. Uppfattat, Condor, Condor till samtliga. SA-11 bedömt bekämpat på fabriksområdet. Cowboy, ni kan påbörja anfall. Chaos, ni kan gå närmare. Påbörja anfall. Och vi då? Cowboy, copy. Vi påbörjar anfall. Chaos 6-1, det är uppfattat. Condor, Bora 5, kan vi också gå in? Condor, ni kan, Bora 5, ni kan gå in. Samverka med Chaos om mål. Uppfattat, Bora 5. Ja, då kör vi på. Då kör vi på. Ska vi kolla alla system. För det är alltid någonting man glömmer. Master Arm. Så illa är det inte. Man vet aldrig. Okej, då svänger jag vänster och går in. Target. Full speed. Full speed. Medvetslös. Cover till Chaos, kom. Jag kommer enbart agera så fall på motsatt sida. Här blir inte där ingenting just nu. Har ni några mål att lasa? Kom. Där står en på bron som blir primärt mål för min del i så fall. Första vändan. Vi har observerat en patrull med manpad norr om fabriken. Okay. Ingenting annat än det. Just nu. Jag får uppfattat. Ser du bak och var jag går så som... Ja, som är mitt på... mitt på bron ser ingenting annat än den just nu. Ja, okej. Okay. Mer än det som är i vattnet, det vill säga. Jag kan slänga på det också. Om du vill. Just. Min, jag får upp något femedlande här där det bara står notes hela tiden på min hud. Alltså. Jag har ingen aning vad det skulle vara. Allting är ju laddat och fint så jag vet inte riktigt vad den gnäller om. Slänga på bron alltså. Yes. Rifle. Och svänga höger och gå tillbaka. Yep. Och mina hundar nu. Condor från den. Condor. Vi är i luften med kapplast och vi upprättar en zon mellan waypoint 2 och 3. Ja, kan man svara. Uppfattat, upprätta zon mellan 2 och 3 kapplast. Condor ut. Jag tror bara en IV har vattnet just nu. Hoppas ifall, se ifall det funkar och slå ut där eller inte. Ja, det är bort jag överens. Så sagt. Ja, lite så är det. Då går jag tillbaka nu. Du har en gul linje på mig, va? Jag har inte det för tillfället just nu för någon anledning. Jaha.
tänkte bara så att du krocknar med mig. Jag körde som du sa, höll högervarv liksom. Ja. Ja, det borde jag kunna säga, men vi är så slöa så. Lite så. Jag fick en jättefin blå linje till det tidigare, men jag har ingen nu. Då har du nog en låsning på mig, tror jag. Ja, jag ser den. Rifle. Då siktar jag in på de andra vid trädet på andra sidan. Jag försöker fortsätta ta där vid bron i så fall. Ja. Chaos från kommer i 6-3-2. Jag svänger. Jag är din klockan 9, eller din klockan 3 högt. Cowboy kom. Cowboy 3-2, 4 minuter till målområdet. Har ni något mål som ni kan lasra till mig? Svar nej, inte för tillfället. Vi söker hela tiden. Okej, ni har 3 minuter på er att hitta ett mål. Det är uppfattat. Ska jag vårt bästa? Laserkod 1687. Jag är på din trea, ja. Yes, jag svingar höger nu. Eller jaha, du menar den blå linjen? Ja, det är min spi. Som du menar. Ja, precis. Jag glömde vad vi snackade om. Ingen fara. Tack. 6-2, snart ett mål till. Svänga höger. Svänga höger. Eller check, ska man säga. Jaså? Ja, men det är konstigt för att du får upp dina hits, men mina hits ser att de går sönder, men jag får typ att det är någonting som har plockats. Så det är lite konstigt vad det gör. Att den har noll ground kills överhuvudtaget, så att lite oklart. Skumt. Ja. Det är uppfattat, vi kan ha ett möjligt mål. Vänta. Så där, det var alla mina Mavics. Jag har 4 stycken kvar. Jedi Flight, lämna frekvens till kanal 5. Ja, Chaos 6-2 har ett mål. Norr om fabriken. Cowboy från Chaos 6-1. Vi lasar ett mål på laserkod 1687. Oj, copy 47 sekunder kom. Svänger in. Då är det väl mest konvojen som är kvar, antar jag. Yes, tror det också. Jag kollar lite runt om jag ser för någonting. Där är en som är precis på
på ovans, alltså på andra sidan the bank liksom, som jag tror på just nu. Se ifall jag hittar någonting annat. Bombs away, River 1. Jag står bakom ett träd, va? Typ. Jag tror jag siktade på det, men jag tror att jag träffar något. Okej, vi får se ifall min det som står i vattnet verkar inte hända något på när man skjuter på, så att... Ja, okej. Okay. Okej, okay, jag ser en BMP här nu också, så att... Ja. Jag går ut. Jag tar och flyger lite närmare för att se om det är någon som attackerar. Jag tror jag nu inte. Jag ber mig kanske. Ja. Där är någonting där. På andra sidan... Chaos från Cowboy. Du har din speed på en BMP, va? Yes. Chaos kom. Ja. Hör gott tillbaka. Ja, jag tror inte den träffade. Jag får inte någon indikation här. Det är uppfattat. Försöka igen. I och med att konvojen inte rör på sig... Kan ni positionera var är målet med utgångspunkt industrin? Står i vattnet, så... Målet är från industrin sydöst, ungefär en kilometer. Sydöst en kilometer, okej. Jo. I och med att konvojen inte rör på sig... Jag prövar att gå ner under molnen istället. Så går vi och kollar på Waypoint 3. Alright. Efter att du tagit den där BMP. Yes. Jag sitter och kollar på honom just nu. Jag tror att han... Du såg inte mer där på den sidan, va? Nej, jag sitter och kollar. Detta är det sista grejen jag ser där. Ja, yep. Ja, det är bra. Smash. Check. Okej. Okay. Jag gör en sista koll här nu när jag ändå är här. Nej, svar nej. Sitter ingenting alls överhuvudtaget. Jag är just nu rakt över bron. Okej. Då går vi på Waypoint 3 och vi kollar vad det är för grejer där borta. Har vi sen ammo kvar? KS från Cowboy running in. Så här på Waypoint 2. Yes. Jag fattar. Jag svänger in mot dig igen så att jag joinar upp. 46 sekunder. Saktar igen. Ja, vi går upp till 10 000 gör jag. Yep. Det är 6 knots kut. Har vi kört. Vad sa du? Jag har visual. Ja, det är bra. Ja, där är du. Kondor på 5. Vi har rensat Waypoint 2 till stor del och går på Waypoint 3.
Condor uppfattat. Sådär, 10 000. Återplutt. Kanske ta och släppa lite bomber på dem. Ja, jag har fortfarande 2 eller 3 Mavericks kvar. Ja, då kan du Kaos 6-1-0. 2 Mavericks kvar. Ja, cover Ripple 1. Jag har en target 4-30. Den är upp i luften. Ja, ja, den är för elbytet. Jaha. Tänkte det var någonting fel då. Där är en perfekt grupp på target för att släppa en CV på. Ja. Vi ska se om jag kan. Eller vänta. Cowboy från Kaos. Nej, det var ingenting. Det såg ut som det var någonting, men det var det inte. Okay. Cowboy 3-4 anslutet i området. Jag ser ingenting. Kring waypoint 2. Det är en massa buskar. Ja. Men de lät det vara. Chaos från Cowboy 3-2. Chaos, kom. Ja, det är nog ingen träff där heller. Skulle du kunna skifta till laserkod 1688 bara för att testa? Jag tar och gör en robot. Uppfattat byte till 1688 laserkod. Tack, 1 minut och 48 sekunder. Yes, ser din speed. Från vilket håll kommer du in, om det spelar roll? Trippel A eller någonting sånt. Okej, jag tar och tittar. Du får gärna slänga en Maverick på den, om du vill. Det är uppfattat. Det är uppfattat. Vi lasrar direkt österifrån, om det har betydelse. Det vet vi inte. Vi får testa. Går in Mavericks. Rifle. Ah, där är några byggnader där, ja. På vänster sidan. Yes, där står även ett par BMP, så jag lägger en snabb, ful rifle på dem också. Gör det. Rifle. Slut på Mavericks. Ja. Chaos från Cowboy. Bombs away. Flash, eller Shaq. Det är uppfattat. Och Shaq. Check på den. Fuck. Där är något AAA fortfarande. Det var det inte AAA jag fick. Vad är det AAA? Där är någon typ av anti-AA, typ tänkte 40 meters, alltså Boforskanon liknande. Ah. Ja. Ja, jag testar och slänger lite missiler på. Yes. Om det nu gör någon verkan. Jag försöker hålla utkik efter var det är han är någonstans. Jag ser inte honom varken på TGP eller på... Japp. Yep.
Okej, jag har 18 ground kills, du har 53 ground kills, så det var nog ganska mycket folk i dem. Ja, de får skylla sig själv. Lite så. Gales från Cowboy, det verkar inte bli någon träff där heller. Svänger höger. Ja, precis. Vi bekämpar målet själva. Kom. Okej, har lokaliserat Tripolon. Har lokaliserat Tripolon. Den är på vår sida floden uppe på fortifieringen, om du ska kalla det. Cowboy 3-2 till Kondor. Jag har satt en spis, att ser du den så ser du var den ligger någonstans. Kondor. Okej. Ja, 3-2 ATB till Senlirusa och landa för kvällen. Uppsatta 3-2. Jag tror att det är Vasil. Träffade den. Trippel av. Nej. Jag tänkte gå in med ett par robot, eller vad heter det? Jag missar alla attacks på den ifall om du inte har den. Ja, ja, jag är bortifrån nu, så går du in om du vill. Jag vill. Två rolling in. Ser du målområdet just nu, så kan du hålla utkik var de skjuter alltså AAA, ifall det är någon annan utöver den här. Ja, jag har koll nu. Gött. Range 6-8. På 5 släpper jag robotar, eller missiler. Ja. 6-0 ska. Laser armed. 5-4. Information till alla, Devil Flight återvänder till carry group. Rifle kommer 3. Flight Devil återgår till carry group. Flight Devil återgår till carry group. Fattat. Bor från Chaoscom. Vi är i strid med en konvoj av stridsvagnar direkt öst om fabriken. Uppfattat att Bor 5 är på vid dammen och skulle rensa just nu. Ja, det är uppfattat. Vi hör av oss när vi är klara. Det är strax. Chaos Cowboy 3-4 befinner sig norr om fabriken om du behöver assistans. Det är check på AAA, så att ifall du ser någonting annat så är det bara happy hunt. Yes. Ja, vi börjar försäkring direkt öster om fabriken, en konvoj bestående av stridsvagnar. Direkt öster fabriken, avstånd fabriken. Cirka 3-5 kilometer. Ja, det uppfattar 3-5 kilometer. Söker. Har du möjlighet att lasra? Svar. Upprepa, Chaos. Såg du någonting när du körde den upp? Det verkar vara egna stridsvagnar. Vad sa du? Såg du någonting på målområdet överhuvudtaget? Inte mot oss då, utan mot fiender. Och vi var bara emellan. Ja, det uppfattat. Det var bara den ena som sköts. Jag fortsätter cirkulera runt fabriken. Fast, ja, det var för att jag gick lite för närmare. Jag sköt en grann. Okej. Snyggt.
Då vet inte jag riktigt om det är någonting mer för oss att plocka här just nu faktiskt. Vill du kolla byggnaderna där borta? Det är lite skyggt med dammen. Vi kanske ska flyttas lite längre neråt. Det finns ju parkerade fordon och sånt, men de är ju bara liksom ja. Står bara på. Ja. Alltså typ vanliga delivery trucks typ. Nej, de skiter vi. Det är så slut vi på kattpengar. Ja. Jag vill ta och kolla lite. Så får vi se om vi hittar någonting. Yes. Det är ju anläggningen som Strike var inne och sköt på. Det är till vänster då? Ja, den som är på deras sida. Den ser ju liksom utslagen ut, så att där är ju heller ingenting. Nej. Kaos. Nej, jag ska gå på höger. Där är lite... Cabo 3-4 från Kaos. Vi har kontakt med denna konvoj som sköt mot oss. Den ligger på stora vägen. Yes, ja, vi är byn typ. Om, ja, precis. Vi kan yes. kolla lite om där ute. Ja, det är uppfattat Kaos. Taget. Cabo 3-4 också visuellt på den. Var den fientlig eller var den vänskaplig? Den är fientlig. Fientligt. Trippelarna är utslaget där. Ja, det är bra. Cabo 3-4 tar ut och vänder in och gör, försöker göra den fram. Allting som gör utslag i byn ser ut att vara buskar liknande. Jag hittar ingenting som är mål. Nej, jag ser inte heller någonting. Nej. Vi gör som sagt att vi går tillbaka till Weapon 2 och släpper lite bomber på bron. Okej. Där är konvojen här alltså. Yes. Resten av Kamaz. Men du gör så att du släpper en CB5 rakt över bron helt enkelt. Ja, det gör bra. Då ser vi vad, hur vad den tycker om det. Jag kommer göra så att jag kommer lägga mig i, kommer flyga in över vårt luftrum och sen så kommer jag svänga en lång höger så det kommer komma typ där du är nu sen så alltså med dig längs bron för att få bäst dispersion. Ja. Jag svänger också in höger för att få lite bättre vy. Där är en massa träd och skit i vägen. Precis. Min podd vill inte lira riktigt. Den vill inte riktigt titta på målet för någon anledning. Konstigt. Jag ser ingenting vid bron. Gör inte det? Eller, jo, nu ser jag någonting kanske. Okej, nu funkar det. Condor till Chaos. Chaos, kom. Nej, så heller inte i bron faktiskt. Order, ge order till stridsvagnar att understödja anfall mot fabrik. Jag ser dock en... om du tar och kollar min speed just nu, så där står någonting. Condor till Chaos, meddela när ordern är givet och när ni har kontakt, när ni har egna markenheter i målet. Så vi ska faktiskt få upp. Det är uppfattat att vi beordrar om ni så att... påbörja anfallet. Uppfattat. Affärs, var är det någonstans? Det är en bra fråga. Jag ser ingenting där. Där är ett par mål där min spi är, så jag kommer att släppa en CB där över. Ja, jag gjorde det. Jag ser en... där är en jeep som kör på bron, men... där är någonting i vattnet också, så jag släpper den där. Yes. Cowboy 3-4, bombsway. Det är inte så jättenu.
Nej. Vi ska inte release. Taget. Inom område. Pickle. Åh, jag släpper. Svänga höger. Där är en till truck. Och där är två, där jag släppte nu, det var två stycken typ APC-er. Aha. BMPs. Eller snarlika grejer i vart fall. Där var en truck som gick i sönder nu där. Cowboy från Chaos. En konvoj bestående av minst 8 fordon färdas på den stora vägen mot fabriken österifrån. Ja, Cowboy här, jag uppfattar att jag har visuellt, jag försöker bekämpa. Ser du någonting som är helt? Ja, det är de två, jag väntar på att min bomb ska gå ner och träffa liksom. Aha, okej, nu ser jag din speed där. Där gick en. Nej, den missade den andra. Det är där tog den andra, båda två borta. En BTR 80 och en BDRN. Okej. Okay. Jävlar vad det är. Det är fortfarande lite grann i någonting i vattnet, men... Ska vi skita i dem och sticka in och hjälpa Chaos istället? Ja, det gör vi. Yes. Kondor... Bacon 5. Waypoint 2 och 3 utslagna. Går mot Waypoint 4, eller? Condor uppfattat waypoint 2-3 utslagna går mot waypoint 4. Det ska tydligen finnas en konvoj på en lång väg där som ni skulle kunna hjälpa till med. Samverka med Chaos. Uppfattat. Var 5. Chaos, var 5. Hur är läget med konvojen? Konvojen har riktning mot fabriken och är där vilken minut som helst. Våra egna styrkor är på väg mot dem, markstyrkor då. Uppfattas. Vi går dit och kollar. Ja, alla mål, alla fiender verkar vara vid liv. Ingen har bekämpats. Okej. Okay. Okay. Du ser mig va? Nej, det är det jag försöker hitta. Ja, jag ser det ut på min höger sida. Yes, got it. Jag slår av. Ja. Jag tar sakta ner och går mot Waypoint 4. Okay, samma här. Jag lägger upp din klockan 11. Förlåt. 9 typ. Men det är... Ja, 10 000. 9 stycken bara har vi sett. 12, men ja. Heavily armored. Inget bra. Ja, det är uppfattat. Jag ligger på autopilot och bara cruiser här just nu under tiden jag tar och scoutar sista målområdet här. Det låter bra. Hittar inte den... hittar inte fabriken, hittar in... Flyg i målområdet Waypoint 2-fabriken. Vi får indikationer på en SA6 att tänt upp söderut. Håller inte så himla långt söderut ur fabriken.
då tar vi och går vänster om Waypoint 4. Så att jag låter dig köra förbi mig, sen så tar jag rygg på dig bara. Ja, det är bra. Nej, så att vi går söder om. Men Waypoint 4, är det den som heter MSN 3, eller hur? MSN... Nej, det var fel här. Jag ska se, 2, 3, 4, MSN 3, ja det stämmer. Japp. Cowboy 3, 4, Winchester, jag går tillbaka till Sandier. Jag är din klockan 11 nu, så att vi inte krockar bara. K62 har kontakt med en fientlig konvoj på väg in mot fabriksområdet. Det finns med eget flyg med bomber tillgängligt. Ett Bory på en station. Cabo 3-4 här, jag tror svaret är nej. Jag sätter precis mina sista. Jag har inte väg tillbaka till San Jose. Tror jag var den enda i området. Jag har lite fel med min waypoint här. Ja, min waypoint visar också helt kajko. Har du bomber eller? Cabo 3-4 har inga bomber. Elevator, 6000. Jag har väg tillbaka till San Jose. Fast den rör på sig. Finns det någon annan med bomber tillgänglig? Ropa att Bore 5 är på vägen. Vad sa du? Med tanke på att Condor, de frågar ifall det fanns någon med bomber tillgängliga, så du kan ju bara ropa att vi är på väg in mot, mot målområdet. Bore 5 har bomber och går in mot området. Se till när du vill ha laset. Det uppfattas. Fråga. Du säger kryssor va? På padden menar du? Yes. Det där är lite kryss här och var, det är ju, ja, du vet vad det är. Okej, kryss där, är målmarkeringen. Där, ja. Där är en konvoj där, ja. Har du sett en speed där du tittar, eller? Jag ska bara resetta här. Du ser att fabriken ner till... Klockan 2-3. Yes. Och så och norra delen så är där konvoj. Du ser gula strecken efteråt. Rökmålen efter där de kör. Yes. Släpper bomber på dem där. Targets. Jag bryter formation här nu för att komma in bättre vinkel bara. Gör så. Ändrar till CCIP. K62 laser med 687. Jag ser fan till konvojen alltså. 687. Du ser fabriken va? Ja, fabriken är precis här nere under mig, till höger. Ja. Jag ser dem. Ja, det är bra. Warning, autopilot. Jag fanns ju på en gunrun här nu. Ja, bara för... Du har mitt tillstånd. Jag fick en låsning. Missil som skjuter. Vad är det? Missile launch rakt under oss. Condor från Pontiac. Jag är träffad. Okay. Vi bedömer att luftläget är lugnt. Och fundera på om vi kan röra oss hemåt mot din Cirik. Uppfattar att ni kan röra hemåt din Cirik. Jedi tar över er patrullering tills vidare. Jag går ner och håller upp emergency landing på... Jag vill göra över patrullering Condor vägen här. Station och går hem till din Cirik. Jag tar och går emergency, jettis in everything. Allting borta.
från Caltech 1. Någon typ av robot avfyrades från fabriken öster om fabriken. Du kan säga att de plockade år 2 också, för att allt mitt är dött. Case bara 5. Min wingman blev träffad. Det är uppfattat. Den såg ut att bli avfyrad direkt öster om fabriken, cirka 2-3 km. Uppfattat A5 tar släng och en CVU 97 på den. Det är uppfattat. Ifrån något komplex utav hangarer så det så. Uppfattat. K62 status på laserbombfällning. Du kan bara informera honom att 5-2 är nedskjuten och ingen laserbomb kommer. Vilken kod hade du igen? 1687. 1687. Jag kan skifta om det behövs. Bra fråga. Jag har ju ingen laser på CBU. Jag kom på att jag har inte låst på min bomb. Att jag är lite tröttänkt. Jag tar så länge bomber. Vanliga bomber då eller? Klosterbombs. Ja, okej. Okay. CBU 97. Kondor till samtliga. Beräknad flygtid kvar 15 minuter. Avsluta pågående uppgifter. Return to base. Return to base. Allt på marken om 15 minuter. Men Tobias, du gör så att jag stänger ner för kvällen. Jedi Flight, ja, RTB. Tack så mycket för flygningen. Ja, du, tack själv. Det var, även ifall det blev mycket så här lugn till i början och inte hände så mycket, så var det ändå skönt att bara liksom vara mer familjär med flyget. Så att är det samma uppsättning nästa helg, så kör jättegärna till er då igen. Ja, det skulle vara perfekt. Ja. Du får ha det så gött och se till så att det blir en bra debrief också. Att vi har lite bra snack där liksom. Ja, du är med. Nej, jag tänkte jag hoppade av helt och hållet just nu, så jag har lite sömn. Okej. Det är gött. Vi hörs. Ja, det gör vi. Ha det bra. Ha det. Tja. Or 1007 and information Delta. This is Incirlik information Delta. Runway in use is 05. Traffic frequency 261. Wind 1747. Remarks. 1015 hectopascal. QFE 2716 or 9020 and information Golf. This is Sanliurfa Information Golf. Runway in use is 22. Traffic frequency 262.
Wind 174 at 0 knots. Ceiling 27,500 broken. Temperature 14.6 Celsius. Altimeter 29.97. Remarks. 1015 hectopascal. QFE 2716 or 9020. And information golf. This is Sanli Urfa Information Golf. Runway in use is 22. Traffic frequency 262. Wind 174 at 0 knots. Ceiling 20. Fundera för trafik, Cowboy 34, efter bana 04.
Ja, vi är ju var tillbaka på carry. Ja, ni är tillbaka på carry. Ja, nice. Ja. Det var väl lite... Vi fick inte udda oss, koderna funkar. Vi flög ju mest runt i sig. Jag fick ju göra lite, för jag spånade ju någonstans random, inte med de andra. Det var ju något konstigt med uppdraget. Och sen så... De andra fick ju bara Mia och... Vad var det mer? De flög ju mest runt i cirklar. Och så var det en som bara uppdraget kraschade för hela tiden. Ja, oh, shit. Det är trist. Det är trist. Jag fick göra massa grejer. Jag har landat 5 gånger idag. Du vet, först... Ja, för jag spånade någonstans off-map. Nordöst upp någonstans. Ja, kan det vara San Leo du spånade på? Nej, ännu längre norrut. Jag hade 60 miles till San Europa och då flög jag sydvästlig kurs. Ja. Precis i kanten av kartan då, typ där uppe någonstans. I luften. Och sen så... Det var inga waypoints programmerade eller någonting. Det var inga laserkoder programmerade vad jag kunde se. Så jag sitter på. Ja, jag fick inte någon bomb. Jag fick inte bomben att funka ordentligt och lasern och så. Ja, det är kul i alla fall. Jag landade massa gånger och laddade arms och flög runt och så. De andra flög mest runt i cirklar då. Sen så när de väl skulle släppa bomber så fick de inget att funka. Nej, det var samma förra gången vi försökte. Då var det ju att Apache hade problem att ställa in laserkoden manuellt. Ja, just det. Ja, vi lyckades med vårat uppdrag. Däremot så var vi inte så mycket upp och kappade. Det var ju ganska tomt i luftrummet. Ja, det var det. Verkade så. Men vi slog ut både ställverken och bro. Nice! Det var lite kul när man såg på Slammer-kameran när den närmade sig bron. Bara, vad fan? Vad är det som rör sig på bron? Då var det en hel jävla konvoj som rörde sig över bron. Så man fick ju 2 fordon på köpet liksom när man förstörde bron. Det var lite kul. Då visste man att det var rätt bro. De såg jag inte faktiskt tyvärr. Nej. Jag zoomade du in eller gjorde du det? Jag klickade på V. Ja, man först såg man ingenting, man såg bara vatten. Men jag höll mig cool för jag visste att det var bron jag hade siktat in GPS-koordinaterna på. Och efter en stund så dök den upp. Så att man får ha lite is i magen när man först får kontakt med sökaren. Men jag hade en jättefin bild där vi tog det första målet. Då kunde jag styra och så här, men bron då var det... Det var bara jag gissade ju... Jag såg ju på FD-kartan var elledningarna slutade någonstans. Mm. Och sen kollade jag på bilden och då såg det ut som att elledningarna gick liksom precis bredvid ställverket. Men det måste varit någon annan elledning som gick söder om. Vi fick ju styra dem lite norrut. För att få in det. Hade de beordrat RTB fall eller? Ja. Jaha, okej. Det var precis lyft. Får jag åka tillbaka igen? Klockan 11 återsamling så att det är 3 minuter. Ja. Det hinner jag. Altitude.
ingen som har tack view av oss. Nej, jag har inte. Det är ju lite kul. Ja. Gunslinger och kaos här i alla fall. Kaos. Och bo. Ja, det som är kvar av cowboy också här. Jag ska bara landa lite snabbt. Lite snabbt här. Det är väl det här. Pontiac, det känns ni haft det väldigt lugnt. Ja. Det är så här, jag har inte gjort luftmotståndet utan det har ju Merman gjort, så jag vet ju faktiskt inte vad som krävs för gång det, men det känns ju som att någonting borde ha krävts. Så vi ska titta på vad det kan vara faktiskt, om det varit något fel. Men ja, det var helt lugnt. Haft en trevlig i alla fall. Ja, det var ju en fin formationsövningskväll. Ja. Yes. Bra. Och cowboy då? Ja. Vi hade väl vi hade en väldig massa problem genom hela alltihopet. Vi började med att det saknades en kärra. Mm. Så vi var men vi lyckades plocka en där, så jag spånade någonstans uppe i luften redan. Det löste sig i alla fall. Sen var det väl väldigt väldigt lugnt väldigt länge. Vi låg och cirkulerade väldigt länge innan vi kom in och gjorde något. Och sen när vi väl släppte så funkade inte lasringen. Eller lasringen funkade säkert, men bomberna tog inte. Så det var väl lite... De gav upp mina teammates och gick och la sig. Lite antiklimax. Ja, lite så. Men vi snackade mycket skit och sådär. Men så det var ju trevligt, men... Men det var inte så mycket action. Så vi får väl se och kanske fundera över proceduren kring det där med lasering och vad kommandoordningen är och hur. Ja, testa lite mer och se vad det är som. Ja. Vi var osäkra på det med laserkoder och vad det var för laserkoder på bomberna. Vi testade både 87 och 88 och vi fick inte att träffa på någon av dem. Nej. Vi får ju funka i träning men inte här på uppdraget, så att vi får titta på det om det är någonting med missionet. För att jag har ändrat deras laserkoder till 187. Ja. Om det kan vara någonting med det, för att vi hade ju tre flighter förra gången som skulle. Ja, vi ska titta på det i alla fall. Men ja. Ni sa att ni ändrade laserkod på bomberna. Gjorde ni det i luften? För det ska ju inte gå att göra. Nej, bomberna, nej, eftersom vi inte kan se laserkod på bomberna och vi inte vet vad det faktiskt var. Så testade vi först 87. Fick ingen träff. Och sen bad vi er laser på 88 bara för att testa och se om det träffade då. Det träffade inte då heller. Så, nej, vi ändrade inte på själva bomberna i luften. Det går inte att göra. Nej. Yes, jag byter de här till 1688 om vi ska flyga det någon gång, så vi har standard för att se om det funkar bättre. Generellt. Ja, det var förslaget från mina kompanjoner. Ja. Och Jedi då? Gick det för oss? Jo, men det gick bra tycker jag. Vi hade inte heller supermycket action, men vi slog ut två
SA-11. Tappade tyvärr en av våra kompisar som blev träffad av en av de här SA-11:orna, tror jag. Där han försvinna. Sen satte vi upp en liten zon på slutet och vi tänkte patrullera luftrummet längs no-fly-zonen. Men det var väldigt nära, det var dags att göra RTB. Låg ut SA-6:an också. Ja. Försvann i alla fall. Precis, lite osäkert träff där, men bekräftade smällar på SA-11:orna i alla fall. SA, det står två SA-11:or här som delar en radar. De är luriga SA-11:orna för de har en egen radar. De har skjutit ut deras stora sökradar. Så att det kräver lite grann. Så att vi fick ta två omgångar faktiskt. Jag tror Bowtide längde iväg fyra stycken mot dem och ingen träffade. Jag körde ju på post däremot. Jag körde ju bara mot Waypoint 2, så jag vet inte hur nära Waypoint 2 de stod. Ja, hyfsat nära. Men som sagt, de är smarta de där faktiskt. Jag vet inte. De är svåra att slå just SL. Jag tycker de kanske är de svåraste att slå i spelet faktiskt. Vi körde ju med HTS-podden på våra flygplan. Ja, precis. Ja, Devil. Har vi någon Devil kvar? Ja, fan jävlar. Två jävlar. Ja, ni sköt med slammer, det var ju riktigt imponerande. Ja, vi tog det säkra för osäkra och satsade allt. Och vi gick upp på 25 000 fot efter lyft från carrier. Och sköt iväg en slammer var direkt mot Waypoint 4, ställverket där då. Vi knappade in GPS-koordinaterna ungefär där vi trodde att det var. För det syntes inte jättebra på kartan, på F10-kartan. Men vi visste ju var dammen var. Och så styrde vi in det sista biten själva där. Så det var fullträff där. Och sen gick vi mot Waypoint 1 där vi sköt mot bron där då. Och McCannan lyckades inte få insyn, men jag lyckades se bron i sista sekunden där. Och då såg jag att det var även en konvoj som åkte över bron. Så jag lyckades få två bilar på den där. På den där bron också samtidigt. Så att. Sen gick vi till San Liurfa, rearmade för kapp och gick upp i luften igen. Men ja, det var inte så mycket motstånd direkt. Så att. Nej. Sen gick ni ner till Sevenema. Ja, precis. Gick ner och landade på carrieren. McCannan hade lite problem. Han såg inget i vatten. Jag vet inte vad han har lagt in för moddar. Men... det gjorde att det blev lite svårare att landa. Okej, ja. Tack, kan ni bor då? Gallo? Jo, det gick rätt bra. Ska säga. Ja, vi höll och väntade på att SEM-system skulle slås ut. Det var lite väntetid där, men det är förståeligt. Så gick vi in på Waypoint 1 och rensade lite. Det var en konvoj som körde över en bro fram och tillbaka. Och senast så kör de ut i vattnet. Så vi rensade en del runt omkring och en liten del av konvojen. Och sen kör vi på Waypoint 2 och slår ut det lilla som var där. Och så gick vi tillbaka till Waypoint 1 igen och tog resten med bomber. Och sen Waypoint 4 kom vi till och då blev min wingman nedskjuten. Tosk, han gick ganska bra att flyga med honom. Ganska kunnig och så. Det är första gången vi flyger. Så det var rätt så kul. Och sen, ja, sen till det slut där så kör jag hem igen. Ja, bra. Förresten, ja, vi har redan tagit upp det. Jag tror det var det. Laserkoder till Chaos. Det var inte valid för att skriva in i ATN. Okej. Ja, det var det allt. De var inte valid, vad menar du? Nej, det ska vara en viss... jag kommer inte på hur mycket vad det var nu, men det var... Det är en viss range. Som okay. Man ska, jag kan länka sen. Som det ska vara i A10. Okej, okay. Ja, vi är som sagt, vi borde samträna både A10 och Apache också. Ja. Kanon. Och Chaos. Ja, vi blev lite senare starten. Vi hade lite SRS-strul och det har vi tagit upp där också. Det är precis som du säger, vi behöver träna och få till det där på ett bra sätt så att det inte tar tid i början.
Annars så på vägen dit så tappar vi första helikoptern av det SA-11-systemet vid Waypoint 8, precis där vid fabriken, Nordöstfabriken. Och ja, egentligen samtidigt som vi såg det närmare så kom ni in och bekämpade det då. Men ni verkar ha slått ut allt utom radarn och någon skjutande enheter. Så den smög vi in och plockade där sen. Och ja, det blev vi var ju två helikoptrar istället för fyra, så vår plan gjorde sig om lite och upp till det här SRS-strulet. Så det var egentligen en helikopter i ena zonen och sen en separat helikopter i andra, så det var inte så mycket, jättemycket samverkan däremellan. Med lasringarna så är det också en sån sak som vi skulle behöva träna på då. Och på riktigt så har det att göra med vinkel man kommer in ifrån också. För jag kan ju inte stå och belysa östsidan av ett mål och sen så kommer flyget in och fäller från västsidan. För att då kommer ju inte reflektionerna studsa mot roboten. Så att det är ju rätt mycket samverkan mer egentligen där som bör ske. Liksom, mer än att man bara kommer in och fäller. Liksom. Här känns ju som en vettig tisdagsträningsövning att sätta upp och samband och förklaring. Hallå. Det vi ska göra. Med olika flighter och olika typer. Även för olika koder såklart. Sen är det kul att flyga med samma pilot mycket nu. Så vi börjar komma mer och mer samtränade. Liksom. Sen handlar det lite om knappologi. Jag kör med en Xbox Gamepad och vaskade två stycken Hellfire. För att jag råkade trycka på fel knapp. Och sen la ifrån mig kontrollen och tryckte av ett skott också. Ja, men, så kan det vara. Övning. Ja, men det var väl... Har ni något att tillföra, Doomsday? Nej. Eller Per, ni får snacka för er. Ja, Per och Christer, ni som flög där för andra gången. Var det bättre när ni fick tydliga waypoints? Delvis, ja. Det var väldigt många fordon bara. Så vi kunde inte skicka missiler bara vi. Och tyvärr så fick vi inte in några laserbomber. Så 6-1 höll på att försöka fixa med laserbomberna. Då satt vi och väntade i princip. Och sen skickade vi lite Hellfires. Blev nedskjutna av någon BMP som stod gömd någonstans. Lite sådär. Men ja, vi slog ut en massa fordon själva. Men det var ingen body lacing. Det stod Iglas även på taken inne på fabriken, två stycken. Ja, det sista bara flög vi in och försökte smälla lite med vanliga raket. På resten. Men det här med waypoints, det var ju bra att det fanns. För det var ju lättare att identifiera målen. Och, ja, precis. Så att det var bra. Ja. Kanon, hörrni. Ett tips om att SRS-strulet var att SRS hade inte upptäckts av Windows. Så det var ingen volymkontroll på den. Och då var det väldigt, väldigt låg volym av någon anledning. Så det enda som behövdes var tydligen en SRS-omstart. Men det hade vi inte tid med då. Så det är bara tips om ni har väldigt låg volym på SRS av någon anledning. Det är bara starta om och se om det händer. Hörrni, tack för ikväll. Jag tar till mig, vi fortsätter nu på omgång två på det här. Vi kanske flyger här igen, men då ska jag tro att det blir höst. Och då kommer jag skriva upp era kommentarer. Försöker fixa det så att vi har så att det läggs i katalogen så vi kan köra det igen vid läge. Tack hörni för ikväll. Ja, tack så mycket. Tack för ett tag. Precis, bra fixat även om det är strul så var det jävligt bra ändå. Kanon, tack.